Välkommen till Geovloggen. Idag ska vi upptäcka något riktigt spännande. Vi ska utforska den här gamla skolan som ligger strax utanför en storstad i Sverige. Det blir riktigt spännande. Vi kommer gå in i två av byggnaderna och titta lite hur det ser ut där inne. Det är mycket glassplitter och trasiga väggar, så man gäller att se sig för man sätter fötterna. Men nog om det. Nu tar vi oss in i det första huset och det blir skolhuset som ligger där borta. Skolan byggdes på 50-talet, en tid av framtidstro och växande kunskap. Här samlades unga människor för att lära sig om lantbruk, jord och djurhållning. 3 skolor blev en modern anläggning ritade av en av tidernas stora arkitekter. Klassrum, internat, personalbostäder, allt uppfört med stolthet och ambition. Där målet var att skapa en modern lantbruksskola och lära sig ett yrke som format generationer. Under flera år stod byggnaderna nästan orörda. Men för några år sedan började förstörelsen. Rutor slog sönder, inredning vandaliserades. Ägaren täckte fönster med träskivor för att hejda förfallet. Men någon plan för framtiden kom aldrig. Men nu står allt tyst. Dörrarna låstes och lamporna släcktes. Den gamla skolan har lämnat åt ett öde. Om man lyssnar noga kan man nästan höra rösterna, eleverna som skrattade och lärarna som ropade. Beslut om försäljning fattades för länge sedan, ändå står byggnaderna kvar, tomma, tysta, bortglömda. Till slut såldes fastigheten för flera miljoner utan en plan för vad som skulle hända. De gamla elevbostäderna står fortfarande tomma. Tanken är att det ska byggas bostäder på platsen, men det verkar dröja. Mycket spännande. Mycket som är sönderslaget. Alla lådor är utdragna. Skåpen är sönder. Så gott som alla fönsterrutor är helt pajade. Förvånansvärt så är det inte så mycket klotter däremot. Det brukar alltid vara på sådana här ställen.
Mycket spännande område må jag säga. Många hus att utforska. Och det är jättekonstigt att det har fått stå tomt under så lång tid. Det ligger vid en jättefin plats och jag vet att det finns planer på att bygga nya hus här, men det verkar inte bli av. Det är någon tvist mellan olika parter som det brukar vara när det gäller sådana marker. Jag tackar så mycket för att ni tittar på det här lite annorlunda äventyret. Jag vet att ni gillar ödeplatser lika mycket som jag. Så ni får gärna trycka på prenumerera och gilla. Dela inlägget till era vänner som gillar sådana äventyr. Tack så mycket, så hörs vi snart igen på nya äventyr. Hej då!